Ja, Nordsyd. Nu är det mer öppnare passning med ytten. Andersson, ytterligare ett läge. Och då sitter den! Robin Andersson med ledningsmålet. Och det var för liknande läge han gjorde... Ja, vad säger du målet? Ja, det är fin. Jag tror det är Oskar Grön som går upp och slår i djupledet där. Så bra spelstopp på mittplan som man kan ställa upp och undvika kontring på sig. Rutinerat. Andersson! Oj. Med läget och returen i mål! Vi har 2-0 efter Anderssons retur. Så kan inte Paukeri ta hand om den. Vi har ledning till Gästare med 2-0. Domarfokuset. Ja, det är ju Sandgren som sätter upp passet först i tunnel på. Starkt, tungt Västerås. Man agerar på ett helt annat sätt. Den fjärde kvartsfinalen, ringen faller in, hittar in i mitten, skottet i mål! En snabb reducering från Vetlanda! Och det var nog bannemän nödvändig. Ja, verkligen. Jättefint. Touchar emellan varandra så får... Han hittade krysset senast med, men ett betydligt hårdare skott då här på hemmaplan, Ekholm. Några hörnor, och där ser vi också vad svagt hörnskytte. Det är sällan man får utdelning. En svår biljett in i matchen för Vetlandas del. Västerås är ju starka i hörnskytte, men de är också starka i spelet när Andersson hittar för Fagerström. Ja, det är vackert och det är 1-3. Det gjorde ju Västerås bra som höll lågt försvarsspel så att de inte gick att lyfta på dem. Men jag tror ju som du att Vetlanda kommer ju vara... Omställningsmöjlighet, men ändå ett ganska så samlat Västerås när infall in trycker det där i mål! Och infall in reducerar i den 84 minuten och vi får banne med match här ikväll också. Det är klart, Vetlanda vet med sig hur starka man är i sista kvarten. Nu gör man också en reducering och det stärker såklart. Ja, intressant. Båda lagen som haft 26 hörner och ett mål i kvartfinalserien. Ska det komma ytterligare ett för Vetlanda? Bringe skickar bollen i mål! Filip Bringe! Hörnspecialisten kliver in och gör 3-3 i den 88:e minuten. Ja, helt otroligt. Vetlandas sista kvart är ju helt otroligt. Det är ingenting som talar för dem. Och det är kanske det som talar för dem. Läge och... Bringe som har Grön där som hämtar boll. Ytterkant där på Jonsson. Vad finns det för spelbara alternativ i mitten? Det är Fagerström. Hermansson lägger kort alternativet till Landström. Lyfter in den i straffområdet och då kommer avgörandet! Där Västerås är klara för semifinal. När man återigen avgör på övertid. Avgör. Och tar hem det här med 3-1 i matcher. Avgöranden, men också en styrka att kliva fram. Man kan prata otur och felstöds för Vetlanda, men det är Västerås som gång på gång gör det i ett pressat läge. Man har blivit rejält pressad utav Vetlanda. Sändningen presenteras av Stay Live, Hydro Building System, ICA Supermarket Borgholm och Planja. Yeah.